Vi har fått den här bilen som ser ut intressant. Det är inte färdigt faktiskt. Så vi ser att delarna är inte ihop. Men jo, kanske det var en defekt vara. Men det är intressant att se hur det ser ut från alla sidor. Så. På andra sidan. Ja. I alla fall kan köra, men inte så riktigt. Ja. Intressant. Och denna bilen är inte ihop på den sidan. Så, men okej. Vi kan transformera den igen till den här Optimus, den Prime, Robot Prime. Vi försöker att vi kan se att det nästan är färdig här på den sidan, men vi måste dra ner den här biten och titta hur det blir. Ganska intressant. Men kanske det måste bli så här, jag vet inte, men det kanske måste bli, för det vi ser från andra sidan, det ser ut som är robot. Och ja, kanske från här sidan det ser ut som bilen, och här det ser ut som mannen som kan stå faktiskt så här, men bara byta denna sidor för att oj. Bara där delarna, men ja. Ja, men det går inte. Jag vet inte. Det är inte så lätt att transformera tillbaka till robot. Aj! Det kan bli fel, okej. Vi ställer upp igen. Kanske. Så här. Ja, vi gör. Så, vi lyckas. Nu, vi ser en... ja. Vi kan titta på den sidan, det är Robotman, Robot Prime som heter. Och på andra sidan, det är faktiskt en bil. Ja. Vi ställer tillbaka igen hans ja, händerna. Ja, vi har händerna här faktiskt. Här, händerna. Och så han kan ta den. Ett svärd. Så vi ser svärd. Våra svärd. Och han också använda. Han kan också använda sin vapen. Det går inte. Ja, men vi provar. Provar igen. Jag vet inte vad det var för fel. Okej, och sen vapen. Jag vet inte om det kommer att ta den. Men i alla fall, han använder också ett vapen. Nej, det går inte. Ja, ett vapen lite. Ja, men det är riktigt okej.
Så vi ser mannen. Han kan inte ställa. Så här. Ja. Ja, ganska intressant. Hej då, om du vill den här, om du gillar kanske den. Den robot ser ut ganska annorlunda från andra, kanske han är inte färdig. Men i alla fall, vi försöker att göra om från bilen till brann och vi ser hur det gick. Nej, men det är okej.